Jo. Vill du starta om? Vad säger du? Inte? Kan få i den en gång till om du vill. Då ska vi ha nästa uppstart. Som är nummer 8, Emerson, varsågod och rädd. Thank you.
erfarenhetsnivå jag har för att låta under vattnet. Tyvärr så blev det tre olönade ekipage gå till slut. Du får gärna ta ett försök till om du vill till dig eller något annat, och du får gärna be personalen om du vill ha hjälp.